Alla våra tankar påverkar också vår kropp och i den våra muskler och vårt nervsystem. Med vår kropp så kommunicerar vi faktiskt hela tiden hur vi tänker. Ibland är ju förändringarna så små så de knappt märks förstås. Och ibland skulle vi kunna svära på att vi inte gjort någonting. Jag har tränat på att uppfatta omärkliga förändringar hos andra människor. Min idé är att om jag kan uppfatta det så kanske jag också kan veta vad de tänker. Jag kanske har helt fel i det, men jag tänker i alla fall testa. Hej Karin, vad bra! Hej Henrik, hej! Hej, trevligt att träffa dig. Kom igen. Karin, du är ju deckarproffs. Du har skrivit 6 deckare nu. Jag har övat mig, ja. Vad är det som gör att det är så kul? Jag är inte alltid din mördare och sen säger ett offer. Och så... Det är så formsatt. Vad är det som är fascinationen? Och det är just att det är formsatt som jag tror är lite fascinationen. När man börjar läsa så vet man att först har vi gått problemet och sen så löser man gåtan. Och det är spännande. Ja, och människor har alltid varit fascinerade av hemskheter. Titta på löpsedlarna. Just det. Jag håller på att konstruera en deckare själv nu och jag har lite problem. Så det är därför som jag har tagit hit dem. Du följer med mig så ska jag... Oj, förlåt! Det där var ingen vidare. Vi står på en brottsplats. Och jag har mordvapnet här. Det är en och sån här. huvudligen, ja. Det här mordvapnet gömdes någonstans här sen. Var vet jag inte riktigt ännu. Jag har också lite problem att bestämma mig för vem som är mördaren och faktiskt vem det här är. Jag är inte riktigt 100 på det ännu. Här har vi 4 skumma individer. En av dem har begått det här mordet, men jag kan inte bestämma vilken. Du ska få bestämma vem mördaren är. Jag får det nöjet. Om en liten stund, för först går vi hit. Ja, gärna så du. Ja. Det är nämligen en av de här som har bragts om livet. Oj då. Den du bestämmer är offret. Ritar du ett stort kryss på baksidan av. Ja. Du gör samma sak med mördaren. När du har gjort det så går du och gömmer mordvapnet någonstans där du tänker att mördaren skulle gömma den. Nej. Jag kommer gå och sätta mig på en stol med ögonbindel så att jag inte ser vad du gör. Lycka till. Tack. Ja, jag koncentrerar mig på att välja ut en mördare som skulle kunna vara rimlig. Ja, jag tycker det där verkar vara. Hon ser så oskyldig och trevlig ut. Så henne tar vi så det blir en liten överraskning. Det var inte så att jag tänkte att den människan ser mer kriminell ut än den andra. Och lite grann vad som skulle kunna vara en bra story. Har jag valt en kvinnlig mördare och då får det ju helst vara någon som vederbörande rimligen orkar med. Jag tror jag väljer den här. Ja, det blir bra det. Så ska jag gå och gömma mordvapnet. Och där ligger liket och så tänker man sig... Ja du Henrik, nu är jag klar. Då har vi nu alltså en mördare, ett offer, vi har ett gömt mordvapen. Det har vi. Nu kommer vi till själva dramat. Så tanken är den här, att eftersom du nu som vittne inte vågar säga någonting men vet vem som är mördaren, så behöver jag läsa dina tankar. Okej. För att jag ska kunna som detektiv ta reda på vem det är. Jag får låna din hand. Ska känna av dina vibrationer nämligen. Mina vibrationer, ja. Det enda du behöver koncentrera dig på är min hand. Jag kommer föra den över bilderna. Och du koncentrerar dig bara på den bilden som är mördaren. Den personen som är mördaren. Bara genom att tänka? Bara tänka, inte bara leda mig med kroppen eller någonting. Nej. Bara tänka. Tänka, ja. Bara tänka. Hon är oskyldig. Min känsla där uppe var att jag förstod att det var någonting som man avläste i min kropp eftersom man höll om min handled. Han är också oskyldig. Men riktigt vad det var han avläste, det har jag inte haft klart för mig alls här. Han är oskyldig. Det här är mördaren. Det var som katten. Ska vi se om vi kan hitta offret då?
Vilka starka tankar jag har, du. Samma sak igen. Koncentrera dig på bilderna. Och framförallt på den personen som tyvärr då har blivit mördad. Hon... är offret. Vilket betyder att de här förstås är blanka lakerer. Ja, du. Ja, det var som 17. Ja. Nu går vi och hittar mordvapnet. Kom. Då vet vi vem det där är. Ja, Och vi vet vem som gjorde det. det vet vi också. Nu ska vi hitta mordvapnet. Just det. Här någonstans. Det Jag ska leda dig på rätta vägar. Ja, men bara med huvudet. Ja, bara Inte med på något sätt med kroppen. Det här är nu din hand. Den ska du få till vapnet. Eller stanna lite här först. Alltså jag var medveten, man kan säga mentalt medveten om att jag styrde honom. Men sen när han travade iväg långt bortåt Fanders så tänkte jag så här, gud alltså vad dålig jag är på det här. Så jag började känna att nu får jag skärpa mina tankar. Eller så är det så att han inte har någon kontakt. Går vi för långt hindra mig. Går vi för kort tänker att vi ska gå vidare. Ja du. Där var den. Där satt den. Jag är väldigt imponerad därför att han hade absolut ingen aning om var jag hade satt kryssen. Och jag insåg att det enda jag kunde göra det var att tänka rätt. Och tänka så koncentrerat och starkt som jag gjorde här gör jag ju vanligtvis inte. Men jag märkte att det hade effekt. Nu har jag min deckare. Ja du, det har du. Tack så mycket. Ja, det var tack. jättekul. Det var jätteroligt. Detsamma.